Känner du någon som är skeptisk till vacciner? Jag är läge och kom nettop hem från Timigara i Pakistan. Jag har sett vad som kan ske därsom vi slutar vaccinera oss. Tidigt i mitt uppehåll kom en bestemor in med barnbarnet, tulla in i ett skittent flispledd. Kroppen var påfallande stiv och i våldsamma kramper. Detta hade jag aldrig sett för. Heldigvis jobbet jag med dyktiga lokala läger. En av dem kom för att hjälpa mig. Han sa: "Det är ju helt ordinär, vanlig neonatal tetanus. Stivkrampe." Denne gutten döde raskt efterpå. Och han var inte den enda. En grusom och smärtefull död. Och helt onödvändig. Då är det frustrerande att komma hem och höra vaccineskeptikerna fortsatt ropa högt. För du måste veta detta. Vaccinerna verkar bara beskyttande för hela befolkningen därsom vi alla går samman för att vaccinera oss själva och alla barnen våra. Kun då blir nyfödda och de som inte kan ta vaccinen på grund av kräft, immunsvikt eller allergi också beskyttet. Nå spreds mässlingar i Sør-Europa. Barn lider och dör helt onödvändigt. Slik barn gjorde i Norge før vi fick vaccinen. För mig är det helt oförståeligt att enkelte föräldrar hävdar att mässlingar inte är farliga och därmed väljer att inte vaccinera barna sina. Mässlingar är idag en av de ledande dödsorsaker på barn i hela världen. Mässlingar tog livet av 15 barn i timen i 2015. I Timigara hamnade jag mitt i ett mässlingsutbrott. Vi fick in 390 barn med utslett, smärtor, öra- och lungbetändelser och stora öppna sår i munnen som gjorde det helt omöjligt för föräldrarna att få i dem mat eller dricka. Vi jobbat dag och natt, intensivt. Och jag kommer aldrig att glömma de barna. Speciellt inte de 7 sköna små som vi inte klarte att rädda. Ikke kom till mig och si att mässlingar inte är en dödlig och farlig sjukdom. Vi jobbar hårt för att de som inte är lika heldiga som oss också ska bli vaccinerat. Var med och spred ordet. Rop högre än skeptikerna. Sammen redder vi liv.